Bråket mellan Arla och Boxholms kommun fortsätter. Vi möttes nyligen av nyheten att Arla stämmer Boxholms kommun. Med mig för att kommentera detta har jag då Sven Otto Littorin som är före detta toppolitiker för Moderaterna. Välkommen! Tack så mycket! Så du har ju följt det här ett tag nu och du kommenterade även Arlas beteende på Facebook. Hur ser du på att ett stort företag som Arla kommer in och köper upp Boxholms ost då? Ja, alltså det här började ju för drygt 2 år sedan när Arla meddelade att man skulle köpa Boxholms mejeri och så skulle man lägga ner tillverkningen i Boxholm, flytta den till Östersund och så skulle man samtidigt ändra hela tillverkningsprocessen från en mer hantverksmässig tradition till vad som nog närmast kan betraktas som sladdrig fabriksost. Och det var många av oss som var rätt upprörda över det den gången av flera skäl. Alltså dels så när man tittar historiskt så har ju Arla gjort så här under ganska många tillfällen. Alltså att man har köpt upp mindre mejerier, man har lagt ner tillverkningen, man har centraliserat och så har man ändrat produktionsmetoden och sen har man sålt någonting helt annorlunda. Och det är klart att Arla har ju en 70% i marknadsandel, de omsätter 100 miljarder i Norden och på några andra marknader. Och det där det blir ganska allvarligt till slut därför att man missar, tycker jag, det folkliga engagemanget som faktiskt finns. När Arla bestämde sig för att lägga ner i Boxholm så startades det ett Facebook-uppror som fick nästan 20 000 medlemmar på några dagar. Och där arrangerades fackeltåg och protester och annat. Och det visar, tycker jag, att Arla missade hela sin potential med en väldigt lojal kundgrupp. Och sen har det här fortsatt och liksom i 2 år så har Arla hanterat den här situationen med stor okänslighet. Jag tycker det är otroligt märkligt beteende, ska jag säga. Mm. Ja, men precis. Vad tror du det här säger om Arla egentligen då? För att de har ju även då stämt Boxholms kommun nu. Ja, den senaste stämningen, det har att göra med att Arla tycker att de har rätt till lite inventarier. Det är bara det att den där inventarielistan, den skrevs för hand av Arlas representanter när man gick runt i lokalen. Och det hävdar Arla att den här handskrivna sladdiga papperslappen är en del av köpekontraktet. Ja, det blir ju spännande. Det står ju naturligtvis Arla fritt att göra så och stämma både kommunen och stämma den lilla företag som nu har tagit över lokalerna som man också stämde för ett tag sedan. Så kan man naturligtvis bete sig, men problemet är ju bara att de parkerar sig i en rätt rättshaveristisk position där de gör på det här sättet, du vet, det är massa jobb i Boxholm, det är fullt med upprörda kunder som tycker att de har förlorat sin ost som man har vuxit upp med. Och för vad då? För skitsaker, för småsummor på en sladdrig papperslapp. Jag begriper inte, jag tycker det är obegripligt, men jag kan tänka mig att det är ett stort företag, som sagt, de omsätter 100 miljarder, huvudkontoret i Danmark. De tycker väl att de har rätt att göra så. Jag tycker att det är ett stort misstag. De borde egentligen ha fortsatt satsa på nischprodukten. Boxholmsost med hantverksmässig tradition som hade en stor skara väldigt nöjda kunder som man kunde ha byggt vidare på. Jag tänker, kan man betala 4,50 för en kaffepodd, kan man väl betala några kronor extra för en god ost. Ja, men vad säger det här om det svenska förhållningssättet generellt till lokala traditioner? Vi ser ju att andra länder värnar om sina traditioner. Italien med parmaskinka och champagne och så vidare. Vad tycker du säger om det svenska förhållningssättet? Jag tycker det finns 2 aspekter. Alltså dels finns det ju den aspekten att vi missar eller dödar egentligen väldigt många små, mindre företag, tidiga företag som jobbar med kvalitet och som jobbar med sånt som rimligen borde ligga i tiden. Alltså naturliga råvaror och vad det nu kan vara i ett lite mindre perspektiv. Och det är naturligtvis långsiktigt både till men för konsumenten och till men för ekonomin i stort. Det andra perspektivet tycker jag är lite större och det handlar om så att säga, beredskap, matberedskap. Ifall det händer saker så vill man ha många leverantörer, många producenter som kan hjälpa till att försörja landet om det skulle hända någonting. Och den beredskapen urholkas om man gör på det här sättet. Och jag tycker det är ett oskick av ett företag som redan har 70% marknadsandel att göra så. Jag tycker att det gör att vi borde, tycker jag, ha en politisk ganska bred samsyn om en ny livsmedelsstrategi i Sverige där man funderar över
om det här är rätt sätt att hantera det på. Jag har stor respekt för Arla och LRF och andra som ju är kooperativa rörelser som man satte igång för att värna de små mjölkböndernas väl för många decennier sedan. Men nu har man ju liksom förvandlats till någonting annat. En oligopolist som beter sig väldigt märkligt och dödar så att säga konkurrensen. Och det tycker inte jag man ska göra om man har 70% i marknadsandel. Vad tycker du om våra politikers förhållningssätt till dessa frågor? Ja, det är väl lite så att det är allt för få politiker som på allvar är intresserade av den här typen av frågor. Man har överlåtit det åt bondekooperativet att driva. Och det är naturligtvis, det kan man naturligtvis göra, men jag tycker att det borde finnas ett större politiskt intresse. Jag tror dessutom att det gör det egentligen också. Och att det finns ett ganska brett engagemang både för de här mindre företagen, för råvarorna och produkterna, kvaliteten och vad det nu kan vara. Och också för att man ska ha en sund konkurrenssituation även när det gäller mat. Ja, du berörde det lite tidigare här nu, men vad tror du detta kan medföra för konsekvenser om vi fortsätter att inte värna om de lokala traditionerna helt enkelt? Sämre produkter för konsumenterna, dyrare produkter i längden för konsumenterna också, för sämre konkurrens brukar tendera att priserna går upp. Färre val för konsumenterna. Det finns ett mindre engagemang för att de här mindre mejerierna och mindre producenterna får ju ett väldigt starkt lokalt engagemang runt sig som är väldigt starkt och bra. Dessutom så tror jag att på sikt som sagt att det påverkar vår försörjningsberedskap när det gäller mat, och det är också olyckligt. Det är inte så roligt när man går i en ostdisk och alla ostar är precis likadana och smakar i princip likadant. Det är verkligen inte bra, och det är verkligen inte bra om det innebär att om det någon gång blir allvar och kris att det faktiskt inte finns något att få tag på överhuvudtaget. Så att det, av många skäl är det väldigt tveksamt, och jag tycker det är sorgligt att se att ett så stort företag uppenbarligen hemfaller åt någon slags rättshaveristisk position. Jättetragiskt. Ja, jag hoppas att våra politiker kan få ett starkare intresse för de här frågorna. Tack så jättemycket för att du kunde vara med och kommentera det här idag, och tack allihopa för att ni tittade på Riks. Tack så mycket.